Hon sitter som vanligt utanför affären. Den här tiden på året sitter hon inlindad i några filtar för att inte frysa. Det går inte att se på henne utan att beröras. Hon är så ung så jag tänker mig att hon har barn. Kanske är det de som har fått henne att bryta upp hemifrån för att sitta här för att få några kronor under en dag. För vem vill se sina barn svälta, eller vem vill se sina barn leva i samma utsatthet som man själv gör? Men det är också någonting mer, tänker jag, som händer. Kanske är hennes utsatthet också en påminnelse om allas utsatthet, min egen utsatthet, livets skörhet och sårbarhet. För det kunde ju också ha varit jag. Vem har sagt att just du kom till världen för att få lycka och framgång på färden? Vem har sagt att just du ska ha bästa menyn? Ja, Evert Taube ger ord åt det där som så lätt blir alldeles självklart, fast det egentligen inte alls är självklart. Ja, jag undrar just om det är påminnelsen om skörheten som berör på ett särskilt sätt. Så skönt är att få tända ljusen, hör jag människor säga i november när advent närmar sig. Ja, det är någonting särskilt att få tända ljus. Jag tror inte att det bara handlar om att det ska bli lite ljusare i vintermörkret. För när vi tänder ljus så är det också som om vi med ljusen vill gestalta hopp och längtan och drömmar. Kanske också de där drömmarna som handlar om någonting mer av livet själv. Det är både trösterikt och hoppfullt att i en av texterna som är på julen få läsa vad profeten säger. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Ja, över de som lever i mörkrets land ska ett ljus skina klart. Och lika tröstrikt som de där orden är, lika förvånande kan det sen vara att få del av hur det här löftet uppfylls. För det är också där vi får möta den unga kvinnan. Den unga kvinnan som också har fått bryta upp från sitt hem. Den unga kvinnan som också har sökt en plats för att få bo och få föda sitt barn, men som hamnar utanför. Den enda plats hon får, det är hos djuren. Jag undrar om det är så att den unga kvinnan utanför affären och Maria, de skulle ha haft en del att tala med varandra om att vara unga, om oron, om drömmar och tankar kring framtiden, och kanske inte minst berätta om sina barn, om förhoppningar och osäkerhet, hur deras barns liv ska komma att se ut. Ja, det är där i utanförskapet som Maria får föda sitt barn. Det är många av oss som har försökt att förstå vad det där egentligen kunde betyda när Jesus skulle födas där i stallet. Var det för att ingen skulle vara mindre än han? Var det för att varje människa som lever i utsatthet vet att det finns någon som vet? Är det för att påminna om att allas liv är lika mycket värda och att allt liv är heligt? Var det för påminnelsen om att kan Gud bli människa, så är det också en kallelse för oss att bli allt mer mänskliga. Jag söker i fickan. Den här dagen så har jag några kronor som ligger där. Jag lägger det i muggen framför den unga flickan. God jul, har hon lärt sig säga. God jul, säger jag. Och det är ju vad jag önskar var och en av er. En god och välsignad jul.